Bostadsrättsföreningen Solterrassen består av ett flerbostadshus med 42 lägenheter på Teg i Umeå. Skanska Nya Hem har tillsammans med arkitekter skapat moderna, svanenmärkta lägenheter med låg energiförbrukning och genomgående hållbara och tidlösa material. För att åstadkomma en så låg energiförbrukning som möjligt har man bland annat installerat solceller på taket och energiåtervinning från såväl ventilation som spillvatten. Ecoclime är leverantör av ett Evertherm-system för energiåtervinning i fastighetens spillvatten. Det här återförs till fastighetens värme- och tappvarmvattensystem. Evertherm SEV har nu varit igång i 2 år. Energiåtervinningen ligger på 94% under den här tiden. Platschefen för Ecoclimes fabrik och laboratorie, Anders Mikkelsson, beskriver själva processen. Om jag övergripande ska beskriva den här anläggningen så består den ju egentligen av standardkomponenter. Där vi har en pumpgrop inkopplad på utgående avloppsdamm. Därifrån pumpar vi då spillvattnet till en buffertank för att hantera lite ojämna flöden i lägenheten. Sen vidare därifrån till vår energitank där vi utvinner energin som vi återför då till fastigheten via en värmepump som är kopplad då till ackumulatortankar. Och som i sin tur är kopplad då till fastighetens ordinarie värmesystem eller förvärmning av varmvatten. I nyproducerade hus ligger tankarna vanligtvis utomhus. Projektet börjar med markarbete där man gräver hål för pumpgrop och tankar och gjuter en betongplatta. Därefter lyfts buffertanken och kollektortanken på plats. I samband med det förankras tankarna i plattan. Därefter fyller man på med material runt tankarna, ansluter alla rör för in- och utflöden av vätska samt el- och styrkablar till tankar och pumpgrop. Om man tittar på installationen här så är det en installation med utomhustankar. Och då har man valt att placera kollektortanken i ett cykelskjul av några orsaker. Och det är ju att man slipper då ha ett överkörningsbart lock. Det blir lite lättare att konstruera det här. Och så kommer det ju inte i vägen för något annat heller. En yta som inte används till något annat. Bufferttanken däremot har man placerat bakom det här cykelskjulet. För där har man ett lock som klarar större belastning. Och det kan ligga lite var som helst. I teknikrummet hittar vi såklart ackumulatortankarna, men också värmepump, styrskåp och pumpgrop. Om man tittar på underhållsbiten för en sån här anläggning så är det ju väldigt begränsat med underhåll. Vi gjorde en kontroll efter 1 år i drift och kunde konstatera att vi inte haft en timmas underhåll. Och det hoppas vi håller i sig. Som boende kan du se effekten av den här anläggningen genom en app som är framtagen där vi illustrerar då vilken CO2-belastning minskningen av CO2-belastning som man får i ett sånt här system. Man kommer även att se det ekonomiska utfallet av återvinningen. Och det kan då man göra via en telefon eller en surfplatta. De boende i fastigheten de märker ju inte av en sån här installation. Det mesta är dolt och likt en bergvärmeinstallation bara någonting som genererar energi. Så förhoppningsvis så är det bara lägre hyra. Det kan resultera i.